Ja, nu ska vi reagera på Steflon Don Dilemma efter Sidhau Mauswala Willy Beer Estel Bangeles. Officiell musikvideo, det var ingen aning. Bangeles, va? Vad säger du? Fina byxor. Ja, det är bra byxor. Oh, traktor, Marcus! Det är en jeep. Vad är det för modell? Ingen aning. Du vet visst, du vet, kan allt, du kan allt om yrkesfordon. Du måste testa en sån här mössa. Va? Speciellt när det är 30 grader varmt här ute, då ska du ha våra... Nej. Oh. Taj de la mao. You can. Michael. Nej, he's ingenting som Michael. No. Nej. Nu är det roligt att se lite traktorer. Nej, inte med dig. Varför inte med mig? För att du kör bara på traktorer. Jag hittar inte. Ja, det. Nej. Ja. Nej. Du kan möta hennes lilla vapen. Hon sa ju det. My gun. Jag tycker det var otroligt väldigt, väldigt fin röst med låten, musikvideon, omgivningen och sånt. Mm. Och fysikanter, traktorer. Pff, vet inte. Ja, snyggt musikvideo i alla fall, så att bra filmat och sen miljövänligt snyggt. Så att jajamän. Woo!